Ja, Stefan Grons. Vinst hemma mot Troja. Tankar kring det? Ja, jävligt skönt med 3 poäng. Tycker inte alls att vi kommer upp i vårt spel som vi ska göra, men vi är ganska effektiva när vi får lägena och lyckas ta 3 poäng. Skönt. Vad beror på att det inte är riktigt påknäppta som Lundberg säger? Jag vet inte vad det är. Alla vill så otroligt mycket. Alla kämpar och alla sliter, men det är det här sista lilla skäret, det här lilla enkla spelet, chippa ut och få ner pucken och smälla på. Det är jobbigt att spela så, men det är det som är vinstbärande. Och man kan inte slappna av en sekund, det får vi erfara idag i första perioden. Men vi reder ut det och jag tycker att vi kommer tillbaka jävligt starkt och skönt att vinna. Du själv, 4 poängliga nu om jag räknar rätt. Ja, vad gjorde du då? 1 plus 1 i alla fall. Jag vet inte, ja, jag fick någon assist där. Jag vet inte ens om jag skulle ha den, men ja, det är kul att poängen trillar in så där personligen, men jag bryr mig mest om 3 poäng till laget, det är det viktiga. Matchens lirare, framröstad av fansen. Ja, men det är kul. Man ser ett jäkla tryck på dem där uppe, de skriker och livar upp hela stämningen här inne. Vi behöver det hela laget. Vi ska veta att det ger oss mycket energi där ute på isen. Och någonstans är det de man spelar för. Det är jävligt kul att vi kan ge 3 poäng trots en dålig start och kanske inte en jättebra match. Timrå borta nästa. Tankar kring den? Höja upp oss några snäpp om vi ska ta poäng i den matchen. Timrå leder väl serien, tror jag. Är jäkligt bra. Det gäller att vi är på tårna och spelar 100% och spelar med hjärtat, så har vi chans att ta poäng där uppe. Vi önskar stort lycka till med det. Ja, tusen tack.